Ring Maria älskling. Ringer Maria älskling mobil. Hej, du har kommit till Maria. Jag kan inte ta ditt samtal just nu, men lämna ett meddelande så ringer jag tillbaka sen. Hej då. Hej älskling, det är jag. Jag är på väg hem. Tidigt. För jag har en liten överraskning till dig. Puss. Älskling! Vad fan håller ni på med? Hur kan ni göra så här mot mig? Jag har ju köpt chips. Och hyrt en film. Ja. Det är ju fredag. Förstår inte vad det innebär. Nu blir det fredagsmys. Om det så är det sista jag gör. Nu är det slut på veckan. Det är dags för fredagsmys. Åh, efterskott.